Hej, Emilia heter jag och är hållbarhetsambassadör i Västra Götaland för LRF. Denna veckan så har jag lite koll på kontot här på Instagram. Och igår skrev jag ett inlägg kring det här med hur vi ska bete oss under pandemin nu. Och att det är vissa saker som inte kan stå still. Bland annat det här med att producera mat. Jag träffar många konsumenter i min vardag, inte så mycket just nu, men jag kan ge ett exempel som exempelvis min mamma som inte har riktigt koll på det här, på hur kan man välja svenska produkter i affären. Många tycker det är svårt att hitta rätt i butiken. Många tycker också det är svårt att helt enkelt titta lite på vad man letar efter. Så jag tänkte tipsa om 4 saker idag som jag... några av mina favoritprodukter och hur jag har valt dem. För mycket handlar om att hållbarhet är ändå någonting som du som konsument måste ta ansvar över. Och då gäller det mitt första tips, liksom rent allmänt, att sätta ner, fundera lite vad som är viktigt för dig vad det gäller hållbarheten. Är det biologisk mångfald? Är det klimateffektivt? Är det viktigt för dig att du vet hur djuren har haft det? Alla de här sakerna är jätteviktigt som för dig som konsument att du klargör för dig själv innan du går till butiken. Så, nu ska jag visa några produkter som jag tycker är kanon och som jag själv tycker att det är superviktigt att man väljer. Här hemma äter vi inte ris. Utan jag har hittat ett bra substitut för alla rismåltider vi använder till. Just för att ris släpper ju ut väldigt mycket metan. Och det är ju många som inte vet det. Och då har Fribacco tagit fram faktiskt ett eget svenskt havreris. Superbra, dels för metanutsläppet. Men också för att den är ju ändå närproducerad. Jag tillhör ju Skaraborgstrakten och vet då att ja, men okej. Då har vi en produkt som är relativt närproducerad och som också bidrar till arbetstillfällen och bönder här runt omkring. Det är kanon. Och mina barn har ju även provsmakat denna och tycker den är alldeles utmärkt och toppen. För många substitut, om man ska leta efter just rissubstitut, så kan den både inte kännas okej i konsistensen, barn överlag, om man säger att någonting är ris så ska det ju vara ris. Men den här tycker mina barn är jättegod och helt godkänd. Sen en annan grej som man tycker ändå är självklar och man undrar liksom var någonstans på förpackningen kan man vara säker på att det är en svensk råvara. Då finns det en liten symbol på de produkterna som är svenska och det är från Sverige. Och då är det ju så, oj nu blir det jättezoomt. Och då är det ju så att en produkt som har det här märket, då måste det vara producerat, förädlat, förpackat i Sverige. Och det är egentligen oavsett. På köttsidan så ska det också vara styckat och förädlat i Sverige för att kunna ha den här symbolen. En annan sak är om man ska göra en god middag så vill man ha en bra sås. Många köper ju oftast mellangrädde eller något där liknande. Men jag kör faktiskt på riktig grädde. Och om jag vill ha en lättare sås så slänger jag i lite mjölk eller vatten. Och det är lite samma sak. Och det handlar ju om äktheten egentligen för min del. Vad grädden innehåller. Mycket matgrädde och alla de här andra typerna av gräddena innehåller ju oftast e-ämnen. Här får du en ren produkt och som sagt, om du skulle vilja ha en tunnare sås eller en lättare sås så blandar man i mjölk eller vatten. Och hur vet jag att den här är svensk då? Jo, på den här typen av mejeriprodukter så finns den här lilla kannan. Och då behöver det vara mejerier som är tillverkade i Sverige eller producerade i Sverige. Sen är det ju så här under pandemitider att vi också, många av oss e-handlar. Och då vill jag liksom bara göra en heads up här kring grönsaker. För jag tycker det är jättesvårt nu. Nu har jag e-handlat de senaste 2 veckorna. Att hitta produkter, eller framförallt grönsaker som är närproducerade och dessutom kommer från Sverige. Och då vill jag ju ge ett slag för att verkligen titta efter på vad är det som är i säsong nu.
Och det gör man genom en enkel googling egentligen. Är du sugen på blomkål, googla och se när det är säsong för den och anpassa dina grönsaker ut efter detta. För det här är också en ganska bortglömd kategori utav våran mat. Här, grönkål, högsäsong nu, för guds skull. Jättegott att steka i lite antingen rapsolja eller i smör så att den blir lite knaprig. Barna är helt tokiga grönkålschips just nu. Med lite vitlökskryddor och sånt där så är det ett otroligt härligt del av tallriken, men också fredagsmyset. Många har ju också sett att vitkål äter mängder också. Det jag vill bara skicka med er är att se verkligen till att du väljer den som är producerad i Sverige. För det finns många affärer idag som faktiskt plockar in vitkål från Tyskland och Nederländerna. Och det är helt onödigt nu när vi har så mycket så mycket vitkål. Och vitkål kan man göra jättemycket på. Det finns vitkålsgratäng. Jag brukar steka vitkål i lite smör eller rapsolja tillsammans med lite olika kryddor. Och ha som funkar som tillsammans med pasta till exempel. Substitut i pasta. Man kan också göra olika sallader och det finns både rödkål, vitkål, ja, you name it, frossa i kål. Brysselkål finns också nu. Så det var några tips från mig. Vilka är dina bästa tips som du skulle kunna dela med dig av? Skriv i kommentarerna eller klicka via DM så kanske jag kan berätta lite mer inför nästa klipp eller någonting sånt. Men ja, på återseende, och jag hoppas att ni fick lite med er i alla fall med de här tipsen. Hej!